Visste ni att många smådjurskliniker har dålig kunskap om kaniner? Det är för att veterinärutbildningen idag innehåller väldigt lite information om just kaniner. Det här gör att det kan vara svårt att få rätt vård till sin kanin. Det finns dock tre saker du kan göra för att öka kunskapen om kaniner. 1. Skriv under Sveriges kaninvälfärdsförenings skrivelse till Näringsdepartementet om att veterinär- och djursjukskötarutbildningen ska inkludera kaniner mer. 2. Tipsa din favoritklinik om Sveriges kaninvälfärdsförenings event för djurhälsopersonal. 3. Bli medlem i Sveriges kaninvälfärdsförening. Ju fler medlemmar SKVF har, desto större kraft får de att arbeta för kaniners välmående. Tack för att du tittat på den här minivideon. Har du redan skrivit under skrivelsen till Näringsdepartementet och är redan medlem i SKVF? Det vore roligt att veta hur många av er som tittar som känner till den här föreningen sedan tidigare.